12 december. Det fanns inget plats. Solen hade just gått upp. Den tidiga morgonluften var ren och frisk sedan regnet sopat undan allt damm. Josef vaknade. Han njöt av att få ligga och lyssna till de andra som sov. Maria såg så lugn och trygg ut. Han hoppades att hon var utvilad nu. En bit längre in i grottan hörde han åsnans djupa snarkande andetag. Han såg sig om, men åsnan sov ju inte alls. Hon stod där och nickade med huvudet mot Josef, som om hon ville hälsa honom god morgon. Vem var det då som sov? Josef satte sig upp med ett ryck. Det hade varit så mörkt kvällen innan att de inte kunnat se in i grottan. Nu lyste morgonljuset in genom öppningen och Josef upptäckte något som fick håret att resa sig på hans huvud. Den som låg längst in i grottan och sov så tungt var en björn. Josef blev alldeles kall. En björn! De hade sovit tillsammans med en björn! Tänk om den vaknade! Josef funderade på vad han skulle göra. Så väckte han försiktigt Maria och tecknade åt henne att vara alldeles, alldeles tyst. Maria såg förvirrad ut men följde Josef ut ur grottan. Gå så tyst du kan ner till vägen och vänta där, viskade han. Sen bar han ut packningen. Hela tiden höll han ett vakande öga på björnen som sov lika djupt som tidigare. Nu återstod det farligaste. Kunde han få ut åsnan utan att väcka björnen? Han smög sig in. Åsnor är nog inte så dumma som man ibland tror. Hon anade säkert faran. Inte ett ljud gav hon ifrån sig utan trippade med lätta, tysta steg efter Josef. Maria var sprickfärdig av nyfikenhet. Vad stod på egentligen? När Josef äntligen kom ner till Maria såg han alldeles tagen ut. Det tog ett par minuter innan han samlat sig så mycket att han kunde berätta om vem det var som snarkat i grottan. En björn! Utbrast Maria förskräckt. Sen började hon skratta. Det var då för väl att det inte var du som snarkade så där, sa hon till åsnan. Åsnan vände sig om och tittade förebrående på Maria. Tänk så god Gud är, fortsatte Maria. Fast vi sovit tillsammans med en björn har inget ont hänt oss. Tvärtom, tack vare björnen var det varmt och skönt inne i grottan. Och jag känner mig så pigg och utvilad och har sovit så gott. Har inte ni? Både Josef och åsnan nickade. Om åsnan hade sovit eller inte förblev en hemlighet. Foten var i alla fall mycket bättre och hon kunde gå som vanligt igen. Maria var på ett strålande humör. Hon skojade och skrattade. Ibland red hon, ibland gick hon. Fram på dagen passerade de Jerusalem och fortsatte vidare mot Betlehem. Trots att resan gått så bra var det nästan kväll när de kom fram. Maria var trött och hon såg fram emot att få ett rum där de kunde vila ut ordentligt. De gick in genom stadsporten. Och Josef sökte upp ett härberge. Han såg besviken ut när han kom tillbaka. Nej, där fanns ingen plats för oss, sa han. Vi får gå vidare. Vid nästa härberge var det likadant. Det har kommit så mycket folk till skattskrivningen, sa värden beklagande. Tyvärr kan jag inte hjälpa er. Josef och Maria gick runt överallt, men ingenstans fanns det rum för dem. Till slut kom de fram till det ställe där Leia arbetade. Hon stod på gården och gav några åsnor vatten. Aj, jag är ledsen, sa värden som svar på Josefs fråga. Jag önskar att jag kunde hjälpa er, men så fick han syn på Leia. Och det gav honom en idé. Jo, förresten, jag har ett gammalt stall en bit bort. Där kan ni få bo. Leia visar er vägen. Ett stall var ju inte precis vad de hade tänkt sig,
Men de fick vara tacksamma för vad de kunde få. Det var tak över huvudet, om inte annat. Maria kände sig nästan gråtfärdig. Ett smutsigt gammalt stall. Skulle hennes barn födas på ett sånt ställe? Men hon svalde tårarna, för hon ville inte visa hur ledsen och besviken hon var. Men när Leia öppnade dörren och Maria och Josef klev in, stannade de, slagna av häpnad. Maria slog ihop händerna. Vilken överraskning! Vad fint det är, sa hon och såg sig storökt omkring. Titta Josef, någon har till och med satt in blommor. Vem är det som har gjort så här fint? Det har jag, sa Leia lyckligt. Åh, Leia, sa Maria, får jag ge dig en riktig kram? Hon kramade om Leia så gott det nu gick med den stora magen i vägen. Om du visste vad glad jag är, sa hon och skrattade. Det är som att få ett eget hus. Leia hjälpte till att bära in packningen, ledde in åsnan och hämtade lite gott hö till den. Josef och Maria bredde genast ut sina sängkläder och Leia såg och förstod hur trötta de måste vara. Hon la också märke till att de skulle behöva en riktigt skön sovmatta, en sån som hon själv hade borta i grottan. Den använde hon ju inte nu när hon bodde på härberget. Tänk om hon skulle ge den till dem. Hon sa ingenting, utan när hon gjort vad hon kunnat för dem önskade hon dem godnatt och lämnade dem. Så rusade hon iväg till sin grotta. Hon kröp in i den men tvärstannade förfärat. Det låg en man och sov på hennes matta. Snabbt grep hon tag om sin kniv. Den sovande rörde på sig och vände sig på andra sidan. Leia stelnade till mitt i en rörelse. Hennes ögon blev stora och runda. Kunde det vara möjligt? Mannen som låg där och sov var ju hennes egen pappa. Andreas! Pappa! Ropade hon. Mannen slog upp ögonen och reste sig hastigt. Leia! Leia kastade sig i hans famn. Åh, pappa, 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 vad glad jag är! Var har du varit? Det tog en lång stund innan de lugnat sig så pass att Andreas kunde börja berätta. Jo, sa han, så här gick det. Vi var några stycken som skulle överfalla en romersk mattransport. Det gick nu inte som vi hade tänkt oss, utan vi blev tvungna att fly. Och jag kom ifrån de andra. Senare fick jag höra att de hade blivit tillfångatagna allihop. Själv träffade jag på ett annat gäng bland bergen. Hos dem stannade jag kvar, för de väntade verkligen på Messias och övade sig att strida för att vara beredda att kämpa för friheten när den stunden skulle komma. Och där fick jag hjälpa till med allt möjligt, fortsatte Andreas. Jag var både snickare, skomakare, smed och kock. Så bad de mig försöka övertala Titus och hans gäng att slå sig ihop med dem. Häromdagen träffade jag Titus. Han tyckte det var ett bra förslag och han skulle prata med de andra. Men det skulle nog ta sin tid, trodde han. Och Titus berättade också om dig, Leia, fortsatte pappa Andreas. De har saknat dig och bad mig att hämta dig tillbaka. För du har varit till stor nytta för dem. Dumacus har för länge sedan glömt den där historien med brödkakan du tog. Men hur visste du var jag fanns? Undrade Leia. Titus visste det, sa hennes pappa. Men han sa att vi inte fick berätta för någon att han kände till ditt gömställe. Tänk, sa Leia för sig själv. Då visste han att det var jag den där gången, men han sa inget. Nå, vill du följa med mig nu? Frågade Andreas. Leia tvekade. Visst ville hon följa med pappa, men alla vänner hon fått och hennes arbete på härberget och det nya liv som hon börjat leva, allt det där kändes så på riktigt. Nej, egentligen ville hon inte följa med. Fast det var ju hennes egen pappa som bad henne, honom som hon hade längtat efter så länge. Hur skulle hon göra? Tankarna virvlade runt i huvudet på henne och till slut bestämde hon sig. Ja, visst vill jag följa med dig, sa hon sakta.
Sen var det Leas tur att berätta om allt vad hon varit med om. Det dröjde till långt in på natten innan de la sig ner för att sova. Strax innan Lea somnade kom hon plötsligt ihåg löftet hon gett värdshusvärden att aldrig mer stjäla. Hur skulle hon kunna hålla det hos rövarna? Nej, det löftet skulle hon inte bryta. Det bestämde hon. Hon skulle använda all sin list och knepighet för att hålla det. Det lovade hon sig själv. Snälla, gode Gud, bad hon tyst. Du kan väl åtminstone försöka hjälpa mig med det.